Hallå du! Nu är det bara en timma kvar till 24 timmars streamen för i år börjar. Och jag hoppas att jag kan se dig där. Det är trevligt. Kom och häng och så är det gött och så. Och link i description. Och det var väl allt. Så prenumerera för mera så ses vi nästa förhoppningsvis längre avsnitt av vad du nu göra. Hej då!